Den efterlängtade vapenvilan i östra Aleppo ser ut att ha kollapsat. På onsdagsmorgonen rapporterar flera medier att den syriska regimen har återupptagit bombningar mot den belägrade delen av staden. Det var klockan 4 på onsdagsmorgonen som evakueringen från den sista rebellkontrollerade delen av Aleppo skulle ha inletts. Med regeringsbussarna som skulle hämta upp 150 skadade civila kom aldrig. Och på onsdagsmorgonen så återupptogs bombanfallen mot staden. Och nu kan evakueringen dröja till på torsdagen eftersom Ryssland och Iran inte är överens om villkoren enligt rebelluppgifter till Expressen. Sen flera dagar tillbaka har regeringsarmén gjort stora framryckningar i tidigare rebellkontrollerade områden i östra Aleppo. Bara 6 kvarter är kvar under rebellernas kontroll och regeringsarmén kontrollerar nu 98% av Aleppo. Ryssland vill att evakueringen ska ske omgående, men inte Iran. Det är det beskedet som vi har fått i natt, säger en rebellkälla. Enligt Expressens källor så finns det över 100 000 civila och 8 000 beväpnade män kvar i 6 kvarter i östra Aleppo. Situationen är katastrofal. Flera skadade riskerar att dö om de inte snart kan få vård. Det är brist på mat och vatten. Alla vill lämna östra Aleppo så fort de får säkerhetsgarantier om att kunna göra det, säger en rebellkälla till Expressen. Men från ryskt håll kommer uppgifter om att en omfattande evakuering har genomförts. Enligt landets försvarsminister har 6 000 civila, varav 2 000 barn, lämnat de belägrade delarna under det senaste dygnet. Vid ett möte i FNs säkerhetsråd gick den amerikanska FN-ambassadören Samantha Power till hård attack mot den syriska regimen, Ryssland och Iran. To the Assad regime, Russia and Iran. Your forces and proxies are carrying out these crimes. Your barrel bombs and mortars and airstrikes have allowed the militia in Aleppo to encircle tens of thousands of civilians in your ever-tightening noose. It is your noose. 3 member states of the UN contributing to a noose around civilians. It should shame you. Instead, by all appearances, it is emboldening you. You are plotting your next assault. Are you truly incapable of shame? Is there literally nothing that can shame you? Is there no act of barbarism against civilians, no execution of a child that gets under your skin, that just creeps you out a little bit? Is there nothing you will not lie about? Or justify.